Jag har alltid haft ett oerhört djurintresse. Jag har fått upp rådjurskid och rävungar och grävlingar som har varit moderslösa. Ja, fin tjej. Är det någon fin tjej? Oj, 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 oj. Och fick jag pussar. Det tog jag pussar dig så. 2007 öppnade jag mot alla odds. Alla sa det, för fan det, för det kommer aldrig att gå. Och du vet, när någon säger det, det går inte. Du vet, då är det stor krona upp här. Och jag blir bara så här. Han gick tyst och fin. Riktigt fin. Vad säger du, Kajsa? Är han bra? Tyringen är den maskin som går mest på hela gården varje dag, 365 dagar i månaden. Ja, den är smidig. Om man traktorn in, ja, då ska de hoppa i hytten. Och grejer här är ju perfekt, det är bara att kliva av. Man är nära djuren och det vill jag ju vara. Plus att jag kan ta mig runt, det hänger med den. Jag kan inte ta mig runt med en stor traktor, det går inte, va. Det är både gammal sjö och det är skog och det är åker. Och det är liksom, det krävs att det finns lite power i motorn och att han tar sig fram, va. Och att det finns vinsch på honom, det är jätteviktigt. Vinsch är ett måste, för jag fastnar ju till och från när man kör ner i sjön där. Första reaktionen var att han gick väldigt tyst. Lättstyrd, servon funkar bra. Intrycket just nu är bra.